Så där, då var det dags för lite team random igen. Skriver vi live. Live där. Och var har vi dem? Där. Är alla spots till den? Tack så mycket allihop. Kopierar vi den såklart. Och så går vi in på, vad har vi random då? Vi går in på det, en ny sida. Dubbel random. Och tre. Bam. Three times. Och så klistrar vi in. Där har vi dem, mina vänner. Thank you.